C'est le rêve que nous portons, que quelque chose de merveilleux va arriver. Que ça doit arriver. Que le temps va s'ouvrir. Que le cœur va s'ouvrir. Que les portes vont s'ouvrir. Que la montagne va s'ouvrir. Les sources vont jaillir, que le rêve va s'ouvrir. Qu'un beau matin, au point du jour, nous glisserons sur la vague, vers une anse dont nous ne savions rien. Det är den drömmen vi bär på, att något vidunderligt ska ske, att det må ske, att tid ska öppna sig, att hjärta ska öppna sig, att dörrar ska öppna sig, att berget ska öppna sig, att källor ska springa, att drömmen ska öppna sig, att med morgonstund ska glida in på en våg vi icke har visst om. Thank you.